sen... Fuck's sake, why are you not following them all? Jo, jag kom ju på det att jag är så himla ointresserad av språk. Jag har aldrig tagit mig initiativ att faktiskt lära mig språk, eller jag var inte så intresserad av att gå något språk i gymnasiet. Och jag hoppade av tyskan efter ett halvår på högstadiet för att det sög fläskballe. Så, då tänkte jag helt enkelt att vi börjar lära oss lite olika språk. Då kommer det gå till så här att jag kommer använda Google Translate. Så kommer jag liksom skriva upp olika ord. Och sen så kommer jag försöka uttala det här ordet på det andra språket. Jag tänker faktiskt säga att vi börjar med de nordiska, våra grannar. Och då tycker jag helt enkelt att vi börjar med finska. Eftersom att Bea tyckte att jag skulle lära mig lite finska, så kan jag tänka mig att fortsätta lära mig lite finska. Så då kör vi helt enkelt. Vad ska vi söka på för ord då? Då börjar vi med... ost. Ja. Okej, ja, vi börjar med ost, gör vi. Ljus. Just då. Just då! Är det bara jag som tänker på typ... Det låter typ japanskt. Just då! Jag ska ha lite just då på min macka. Du ska ha vad på din macka? I'll give you some! Kaninballe. Det finns verkligen ett ord för kaninballe. Okej, kani! Kanimuna! Kanimuna! Oh my god. Ska jag göra lite kanimuna? Kaninballe, ärligt talat. Kanimuna! Det låter som typ en krydda eller någonting. Övergångsställe. Suyat. Okej, nu. Det låter ju som om de försöker säga någonting som är... Det låter som om det blir någon som är väldigt, väldigt full som försöker säga typ en kärleksförklaring till honom bara. Alltså... Nu... Ollon. Men ja! Va? Det är så himla kul! När svenskar har typ såhär ett ord som är på minst 4-5 bokstäver, då har de slängt in typ hela jävla alfabetet i det här, i ett ord liksom. Ollon heter så här. Dammenterhoja. Come again? Say what? Dammenterhoja. Det låter som om det är någon som försöker säga ja, men det har jag, fast på en jävligt, jävligt kass brytning. Ja, men det har jag. Så ollon är alltså tammenterhoja. Jag kan bara tänka mig sexuell, så här, finsk sexuell situation bara. Vill du slicka min tammenterhoja? Din vad för någonting? Okej, nästa ord, säg ett ord. Sten. Nå, fan! Sten på finska är kiwi och jag skämtar inte ens. Jaha, okej! Jag kan bara tänka mig så här, finsk situation, kommer till Sverige bara så här. Hörru Jakonen, jag ska bara köpa lite kiwi på... Jag ska bara gå och köpa lite kiwi på ICA borta. Ska du köpa sten? What the fuck is wrong with you, man? Jo, nej, missuppfattar det där lite grann. Kära finländare. Om man tar motsatt nu, typ fitta. Vill du ta mig på min pimpe? Knulla min pimpe. Det låter som att man ska typ begå våldtäkt på typ långstrump eller någonting. Matta. Matto. Wow! Det trotsar verkligen såhär, nej, vi ska inte ha exakt samma ord. Vad ska vi göra med det här? Vad ska vi göra med det här ordet? Det får inte vara samma som svenskarna och det får inte vara samma som någon annan. Så, vi gör så här. Vi byter den sista bokstaven. Avföring. Fan vad mogen humor du har, Bente. Wow! 20-åringen of the year. Olorstedt. Det låter ju nästan som en sån här typ. Det skulle kunna vara vilken James Bond typ karaktär som helst. Det säger bara. Hello, my name is Olorstedt. Oh, Mr. Olorstedt. Come and save me. Det var det jag hade att säga om det är min dag, mina kära vänner. Om ni har förslag på vilka språk jag skulle kunna läsa upp och lära mig. Kom med förslag på vilka språk jag ska kunna lära mig och läsa upp, om ni tyckte det här var roligt, om ni tyckte det här var en bra grej helt enkelt. Jag vet inte, jag vill som sagt utveckla mig lite, så jag tänkte att det här kunde vara en kul grej att göra. Hoppas ni gillade videon och glöm inte att skicka kamratposten inlägg till mig på Kik. Och det gör ni genom att ta kort på ett inlägg i tidning och skicka till mig på, via bild då på Kik. Och glöm inte att följa mig på Instagram och läsa min vlogg. Annars får ni ha det så himla bra, mina kära vänner. Hejdå! Men... Too soon! Så jag var hejdå, som jag är på finska. Hyvästi, nähdään. Hyvästi, näkemiin. Hyvää yötä. Ha det så bra, mina kärleksvänner. Puss.